Vi är en ideell förening som verkar för att göra kunskap tillgängliga till så många som möjligt. Vi stöttar Wikipedia och de andra Wikimedia-projekten. Och vi är ett av 39 stycken lokala stödföreningar som finns omkring i världen. Och till skillnad från Wikimedia Foundation som är centralt så jobbar vi med sånt som behöver göras lokalt. Vi pratar med lärare, vi pratar med bibliotekarier och vi tar kontakt med myndigheter och skolor och gör sånt som svenskar gör bäst i. Och det som vi kan här på plats. Vi har en ganska omfattande verksamhetsplan med punkter som vi försöker jobba med. Men framförallt så jobbar vi med att stödja den befintliga gemenskapen. Vi jobbar med att höja kvaliteten på informationen som finns. Och vi jobbar med att sprida materialet.